Övervakningskamerorna fångar det dramatiska ögonblicket när en man bryter sig in i finansmannen och SEB-ordförande Marcus Wallenbergs lyxhus söder om Stockholm. I sin ryggsäck ska den misstänkte 23-åringen haft med sig en nyslipad kniv, tändstickor och en flaska tändvätska. Händelsen inträffar annandag jul förra året. Mannen fångas på bild utanför huset där familjen befinner sig. Marcus Wallenberg försökte själv söka kontakt med honom, som då sågs kasta sten mot fönstret. Mannen ses därefter ta upp en sopkvast som han försöker slå sönder rutan med. I förhör berättar paret hur de flyr till sitt specialbyggda panikrum där de söker skydd. På vägen dit trycker de på överfallslarmet. Inifrån panikrummet hör de hur mannen skriker utanför och sliter i dörren för att försöka ta sig in, men utan att lyckas. Enligt åtalet har sedan den misstänkte 23-åringen sin tändvätska och häller ut på golvet. Han samlar ihop tyg han hittar och tänder eld. Polisen som kommer till platsen lyckas släcka de då meterhöga lågorna och vittnar om att branden kunde ha fått katastrofala följder. Samtidigt kan mannen gripas in i huset. Under förundersökningen har mannen tigit i förhören, men en anhörig till honom vittnar om hans starka vänstersympatier och NATO-motstånd. På hans dator ska han besökt flera kommunistiska webbsidor, bland annat Kommunistiska Partiets hemsida, och varit medlem i en sluten Facebook-grupp för kommunister. Den anhöriga vittnar också om att mannen under en tid lidit av psykiska problem. På onsdagen inleddes rättegången i Södertörns tingsrättar. 23-åringen står åtalad misstänkt för mordbrand.